Välkommen till EFN Råvaror som idag spinner vidare på den omvandling av bilbranschen som vi hittills bara sett början på. Välkommen Martin Jansson. När kommer den här omvandlingen ge effekt på råvarumarknaden, eller har den redan gjort det till och med? Jag tycker att den redan har gjort det i allra högsta grad. Jag tror att i efterhand när vi ser på den här revolutionen i backspegeln så kommer 2017 att vara det året då vi såg en skillnad i råvarukonsumtion som kom ifrån elbilar. Vi ska börja med att ta en titt på hur den globala bilförsäljningen ser ut. Eller åtminstone då i USA, Europa och Kina som ju står för en väldigt stor del. Och då ser vi att det är ju i princip Kina som står för ökningen här. Alltså, någonting hände där under finanskrisen. USA har alltid varit den största bilmarknaden, men där tog Kina ett jättesteg. Det gjorde man visserligen med hjälp av statliga stimulanser. Men där blev Kina en gång för alla världens största bilmarknad. Och så är det fortfarande. Och de här tre största regionerna då, Kina, USA och Europa, de står för en väldigt stor del av den totala bilförsäljningen. Så att det är helt avhängigt vad som händer på de här marknaderna när vi nu blickar framåt. Och Kina, ligger inte de lite längre fram än alla andra när det kommer till just elbilar? De är väldigt aggressiva i sina kampanjer för att förbättra miljön. Och inte minst då är det viktigt att elbilar blir en större del av fordonsflottan. Man har egna filer till exempel för den som kör elbil. Det är lättare att få en ny nummerplåt om man försöker få en bil i de stora städerna där det finns restriktioner. Och man har ett mål att 2025 så ska det säljas 5 miljoner elbilar i Kina per år. Så att de ligger helt klart högst i världen när det gäller ambitioner. Och om vi tittar på hur det ser ut idag, och vi ska också prata om att när vi pratar om elbilar, då pratar vi om både rena elbilar och laddhybrider och hybrider. Och om vi tittar på hur elbilsförsäljningen ser ut, så ser vi att den är ju på väldigt låg nivå nu. Och då undrar man, hur ska den här ökningen gå till egentligen? Ja, alltså det här året, 2017, kommer att bli första året då det säljs mer än 1 miljon elbilar i världen. Den 1-miljonsspärren har vi redan passerat i år, så vi kommer komma lite högre. Det är ju en jätteresa som ska göras, och den måste göras med hjälp av statliga subventioner. Alltså, än så länge är det ju dyrare att köpa elbil än en fossilbil. Och ekonomin är såklart viktig för konsumenten. Så det måste till hjälpmedel från statligt håll, och det finns ju i många länder redan nu. Så det här kommer att vara en ganska dyr kampanj för staterna att driva igenom. Ja, vi ska titta på det. Men alltså, närmare 30% ökning varje år fram till, vad var det, 2025 eller något sånt där. Just det. Kommer man mäkta med det? Kommer bilbranschen mäkta med det? Alltså, man såg redan nu när tredje kvartalets resultatrapporter kom från de europeiska stora biltillverkarna, så såg vi att de var ganska svaga siffror. Och det beror på att man helt enkelt växlar upp de pengar som man lägger på forskning och utveckling. Man ställer om helt enkelt. Man ställer om. Man måste hänga på det här racet. Och gör man inte det nu så kommer man antagligen vara en förlorare i det långa perspektivet. Och vi ska titta lite kort på hur incitamenten i olika länder ser ut. Och då ser vi till exempel att i Europa, där ligger Sverige ganska långt bak. Vi har ju den här bonusen, men vi har inte någon moms, lägre moms. Vi har ingen vägrestriktioner, vi har heller ingen specialtullar eller parkering. Medan i andra länder så är det många som har fler av de här. Och som vi sa tidigare så ligger Kina högt i topp. I Sverige så står vägtrafiken för 65 miljarder i skatteintäkter varje år. Och ju fler som skaffar såna här elbilar, desto dyrare kommer det här ju bli. Kommer man liksom kunna öka så här mycket framöver också? Det kommer ju gå bra och enkelt i början, och sen kommer det bli jobbigare och jobbigare för staten utav två skäl. För det första ökar ju bördan för att betala de här subventionerna, men sen så kommer man samtidigt då parallellt tappa skatteintäkter från att man säljer mindre bensin och diesel. Men så småningom kommer vi också komma till en brytpunkt där de här elbilarna blir allt billigare att producera. Och till sist så har vi nått den här brytpunkten när de faktiskt är lika dyra som en fossilbil. Och då tror vi att konsumenterna i många fall kommer att välja bort den fossilt drivna bilen. Och då är så att säga systemet självuppfyllande. Så det är batterikostnaden det hänger på framöver, kan man säga det? Batterikostnaden är helt avgörande i den här ekvationen. Mm. Och du ser två stora effekter, om man pratar i väldigt stora drag, av den här. Och den ena rör ju förstås oljan. Och i år har prognosen för ökad efterfrågan olja på ökat, och det tror man att det kommer göra framöver. När kommer effekten av omställningen av transportsektorn märkas på efterfrågan på olja? Ja, i vårt scenario så dröjer det fram till 2027, alltså 10 år fram i tiden, för vi ser att efterfrågan
på olja från bilsegmentet kommer att plana ut, och sen så kommer 2030 och framåt så kommer den att börja minska. Och det är vi inte ensamma om. OPEC själva då, som är så att säga kärnan i oljeproducenterna, de har det här scenariot från 2030 och framåt, så några år senare då. Men det ligger där omkring i de flesta scenarier som har gjorts. Och det ska också tillverkas en otrolig massa batterier, och jag tänkte att du skulle få, det finns ju olika typer av batterier och vi har också en bild som visar det. Vilken typ av batteri är det som är vanligast? Ja, alltså det här illustrerar ju den här effekten att oljan blir så att säga baktung i den här förändringen, därför att oljan skiftas ju ut från väldigt hög nivå eftersom idag är alla bilar fossilt drivna mer eller mindre. Och det gör att det här kommer att ta väldigt lång tid att slå igenom. Men sen så får vi den andra effekten då på batterimetallerna. Där finns det väldigt liten annan användning idag, vilket gör att efterfrågan ökar från en väldigt låg nivå. Och det gör att där blir förändringen mycket mer omedelbar. Och då kan man inte minst se det då, till exempel här borta har vi Teslas batteri. Där det är väldigt mycket litium kobolt. Och liksom det som är gemensamt för det här, liksom det här ser ut som en regnbåge mer eller mindre. Men det som är gemensamt är att alla batterityperna, oavsett hur det blir i framtiden, har ett inslag utav litium. Det är det här blåa fältet som ligger på toppen. Så att litium är så att säga det som investerare och även då biltillverkare och batteritillverkare känner är den mest kritiska resursen i det här sammanhanget. Sen kan man tänka sig att det finns en utvecklingstrend mot det här hållet, alltså högre ut i den här grafen, och det innebär då rent metallmässigt att man kommer gå mot batterier som innehåller mer nickel, som är det vita, och lite mer mindre kobolt, som är det här gråa fältet. Man kan se här att det smalnar av ju längre ut man kommer. Men man ska ju liksom vara ärlig och tydlig med att säga att det här är på ett väldigt tidigt stadie. Vi vet inte hur det här kommer att bli. Det finns alternativa metoder. Men så som det ser ut just nu så är det här det mest troliga, att vi landar här borta i batterityper som konsumerar fortfarande litium, lite mindre kobolt än dagens varianter, och sen så kanske lite mer nickel än vad vi har idag. Om vi ska titta på utvecklingen för litium och kobolt, om vi tittar på det i nästa, så har det ju varit en, det har fullkomligt rusat priset. Ja, det har det ju verkligen. Och det är återigen då, vi kommer, liksom, nu får vi en ny användning för de här metallerna som har en ganska liten annan användning, och då stiger liksom konsumtionen från väldigt låga nivåer. Och då får vi det här extrema utslaget, och de här priserna har ju gått upp över 200% på ett år. Och det är ju extremt. De kan säkert stiga ytterligare, men den långa trenden är ju då att man kanske vill få bort en del av den här koboltexponeringen i batterierna. Ja, och det är det man undrar lite över, för att kobolt som sagt är ofta vidriga förhållanden, väldigt mycket är biltillverkarna borde ju vilja komma bort från att vara beroende av kobolt. Tror du inte att vi kommer se ett teknikskifte där? Jo, jag tror det. Alltså, biltillverkarna vill ju inte bli sittande i en situation där man liksom behöver en metall som till 52% produceras i Kongo. Det är en kritisk faktor. Det andra är att kobolt produceras som bimetall i de här gruvorna. Alltså, det är koppar och nickel som är den primära metallen. Och det gör att även om priserna stiger väldigt mycket som de redan har gjort, så är det inte incitament nog för producenterna att öka produktionen. För de är fortfarande mer beroende av intäkterna från nickel och koppar. Så det är två viktiga skäl. Och det tredje skälet är att kobolt är faktiskt den metall som påverkar batterikostnaderna mest. Så det finns tre skäl för tillverkarna att vilja bort från kobolt. Vi har också nickel. Och det är ju en stor skillnad, eftersom att även om det behövs väldigt mycket nickel, så är det ju så att det behövs till väldigt mycket annat också. Som du var inne på. Det ser nästan ut som att man har ritat den här grafen från fel håll. Där har vi den höga priserna har vi 10 år tillbaka i tiden. Och liksom de senaste 10 åren har det varit i princip en utförslöpa för nickel. Och det beror på att nickel används väldigt mycket i rostfritt stål. Och rostfritt stål, där har man blivit bättre på att materialeffektivisera. Det vill säga att man använder mindre material för samma applikationer. Sen används det väldigt mycket rostfritt stål i olje- och gasindustrin. Och sedan oljepriset halverades 2014 och har legat kvar på låga nivåer sedan dess, så har man kapat investeringarna i den industrin väldigt kraftigt. Och sen inte minst då, på de sista 2-3 åren så har vi fått en ny produktionskälla i Indonesien och Filippinerna, som idag står för halva världens nickelproduktion. Men det här är nickelmalm från Sydostasien som är av för dålig kvalitet för att man ska kunna använda den till att tillverka batterier. Men samtidigt, när Indonesien och Filippinerna ligger liksom och liksom fyller på marknaden med nytt material hela tiden, så blir det liksom en våt filt över marknaden. Det finns ingen annan som vill investera i nya nickelgruvor, därför att man tycker att de här kommer ändå kunna producera nickel till lägre kostnad. Och det kan de för de här enkla segmenten utav rostfritt stål. Men det kommer inte duga för att tillverka nickel till batteriboomen framöver. Och
Och när vi pratar om nickel då, jag tror inte att det har varit någon här utan snarare väldigt många i det här programmet som tror verkligen på nickel, och jag antar att då du är en av dem. Det ska upp rejält. Jag tror att det kommer att ha en potential att stiga dramatiskt. Det är en ganska volatil metall, så den rör sig väldigt mycket. Det ser man på den här grafen. 100% uppgång för nickel, det är inte speciellt mycket till historiskt sammanhang. Mm. Och till slut då, då är frågan som jag vet att du får och som alla ställer sig. När det blir så här mycket uppmärksamhet kring en fråga, finns det inte en bubbelrisk i detta? Jo, det är klart att det finns en bubbelrisk, och det här är på tidigt stadie. Det är väldigt svårt att säga hur det kommer bli i de facto. Men alla vet att man måste göra någonting åt miljön i världen, och biltrafik är ju liksom den springande punkten. Så att jag tror att mycket kommer att hända, och jag är optimistisk, men ingen vet hur det kommer att bli i framtiden. Och om du, när vi pratar om miljömål, vi pratar Parisavtalet, är det här nog för att uppnå de målen eller krävs det mer? Kan vi till och med förvänta oss att det kanske går ännu fortare? Alltså, än så länge har Europa varit väldigt fokuserad på att man ska minska koldioxidutsläppen, och det är kanske inte den primära effekten av det här, utan här blir man av med mycket av den smogproblematik som man har i framförallt Asien, men också i västländerna. Så att, det här kommer att göra att luften känns bättre att andas för den vanliga människan, men det kommer kanske inte primärt att hjälpa politikernas högt uppsatta mål när det gäller koldioxidutsläpp. Tack så mycket, Martin Jansson. Tack.